Jag har jobbat med jazz sedan jag var 14 år och det har hjälpt mig väldigt mycket med min fotboll. Fotbollsspelare, vi tränar väldigt mycket avslut, men det är inte alltid vi vet när det går bra, varför det går bra och så vidare. Men den träning jag haft med jazz har jag fått mer förståelse för vad man gör bra i skottögonblicken. Jag sparar väldigt mycket tid i match, i träning, och jag känner mig mycket tryggare med bollkontakten. Så träningen har hjälpt mig väldigt, väldigt mycket. Ilan Hamad som skjuter i mål! Utan Eja hade jag aldrig kunnat vara det mitt tillslag. Jag trodde aldrig att så små tekniska detaljer kunde göra så pass mycket. Så det hon säger har funkat enormt bra för mig. Från första träningen så har vi gjort stora framsteg nu faktiskt. Och helt fantastiskt att hon kan se alla de små detaljerna som man gör. Och bara rätta till dem lite så sitter bollen där den ska på foten liksom. Och det känns riktigt inspirerande för mig att köra med henne.